du flyttat in och misstänkta. Ta mig till bussplatsen. Nej, stopp. Ni. Det var inte alls så här jag ville förmedla mitt budskap i det här. Du ska iväg på till ditt plan och det är jag som är regissör. Så ni får du och verkligen plan. Du ska till Afrika. Okej, nu kör vi allting på början igen. Vad har Afrika gett dig för någonting till dina böcker? Afrika har varit en stor inspirationskälla och gett mig mycket erfarenheter till mina stora värld.